bråkar och stör i klassrummet, de är överaktiva och impulsiva. Och får de inte hjälp riskerar de att bli värstingar. 120 000 barn mellan 3 och 18 år, eller ungefär en elev i varje klass, beräknas lida av en neurobiologisk störning i hjärnan som gör att de inte fungerar som andra barn. Det finns 3 olika huvudtyper av störningar. De flesta som drabbas är pojkar. Hur de här störningarna uppstår är det ingen som helt kan förklara. Och barn med sådana här störningar tillhör en länge dold grupp som ingen riktigt har tagit på allvar.